min björke. Men... Oj då! Förlåt! Nej, men säg vad du kan. My name is Meme. Det är det enda jag kan. Och du kan räkna. Du kan räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, jag kan. Okej. Ska du berätta vad vi har gjort idag? Vad har vi gjort idag då? Jag har druckit te. Och så har jag varit på toa. Och så har jag lekt med slime. Slime, okej. Och så har jag lekt med... Och så har jag lekt med min kanin Ville. Han är jättesöt. Ni har väl sett honom på Facebook. Annars kan ni titta om igen. Annars ser ni honom på bild med mig, Mimi, Björke. Men så tröttnar jag så, my name is Mimi. Men nu ska jag visa en grej. Vänta. Nu får ni titta. Titta. Det där var inte smart. Jag vet inte ens vad det var fan. Okej, förstår ni det? Att jag ska ta en boll. Vänta, nu ska jag bara se mig. Wow, jag är snygg, eller hur? Men förresten. Snart måste jag borsta mitt hår. Det är jättebra. Färdig! Jag borstar mitt hår. Aj. Vatten var i mitt hår. Och jag ska få min kanin Ville imorgon. Jag ska se vad är det hos Rosa. Roligt, va? Eller hur? Mina kompisar. Gör det verkligen. Oj, titta in i mina ögon. Titta in i mina ögon. Annars blir ni för rädda. Annars kan ni träffa spöken. Säg hej då, Mimmi. Bye bye. Bye bye.